hur mycket jag drar den här på mil? Man hör det där framme eller fint. Vi har det bra. Vi är bak i bilen och vi lever med det fötter annars. Du ser så jävla stram ut oss när du kör. Du ser så jävla koncentrerad ut. Drift, du kör i 100. Gubben sitter och håller handen på ett sätt. Det är out också.